Ja, den här övergången är lite jobbig, men ja, vi skiter i den. Ja. Det är tvära kastet Nyhetsmorgon. Nu ska ni nämligen få träffa lite köttätande urtidsdjur. Ja, i äggform just nu, men det ska bli någonting helt annat. Och vi ställer frågan, vad är det du har tagit med dig till studion? Det här är ett frukostägg. Ja. Man äter varje morgon. Väldigt stort sådant. Ja, det är lite större faktiskt. Ja, vad tittar vi på? Vi tittar på ett krokodilägg. Mm. Det ska vi väl kanske kläcka om en liten stund. Ja, det är väl tänkt så. Ja, för de piper nämligen när de ska ut ur äggen. Då tycker de har varit väl trångt att bo i en liten etta i 3 månader. Så då vill de liksom ut och få större här i världen. Slänga upp den här micken. Vi ska se om vi hör dig. Jag kommer vara lite hårdhänt mot dig. Ja, det är bra. Oj, det är bara river oss lite. Pratar ni två så ska jag vara ljudtekniker. Det brukar vara mina djur som biter er och inte ni som drar mig i öronen. Peter hoppar in. Du blir ljudtekniker och programledare allt möjligt. Men du får ta den där istället. Ja. Så länge i alla fall. Ja. Jo, berätta mer om de här. Det kommer fram en liten krokodil ur det här ägget. För det borde det göra. Det finns i alla fall en in i ägget. Mm. Ja. Vad är det för krokodil? Det är kubansk krokodil. Världens mest sällsynta faktiskt. Vi har ett av de ytterst få avelsparen av utanför Kuba. Ja. Okej. Du, den här historiken är spännande. Du kan inte dra hela historien. Men... Ja, nej, det finns en lång bakgrund med våra krokodiler. Från början var de en gåva från Fidel Castro till en rysk kosmonaut som sen de växte ur hans badkar. Hans fru ställde ultimatum, krokodilen. Och jag, han valde frun, konstigt nog. Sen åkte de till Moskva Zoo och där var jag tog hem dem hit 1981. Och sen får vi ungar av dem med jämna mellanrum. Och de här är då helt renrasiga så att kubanerna vill gärna ha tillbaka ungar. Så vi var där nu för ett år sedan med 10 stycken ungar som har kläckt hos oss som ska planteras ut i ett skyddat reservat på Kuba. Wow, alltså vilken story. Men jag tycker, nu ska de ju kläckas här sen. Hur länge har de legat i det där? 3 månader har de bott i den här lilla ettan. Ja. Och sen börjar de pipa lite grann och så kommer de fram. Mm. Börjar de göra ett litet hål och det har precis börjat på det här. Så vi ska se här nu om en kvart om det inte kommer fram en liten krokodil. Vi har ju äggskeden med. Du har gjort ett litet hål, sa du? Ja, man ser här. Det är en liten spricka här. Och det är liksom precis början. Den syns knappt. Är det här alltså? Ja, och sen så kan du nog börja nöta inifrån. Nöta sig ut lite långsamt, så vi får se. Jättehäftigt. För säkerhets skull tog jag med några att man redan har kläckt. Du har det, utifrån att den här är lite morgontrött och inte kommer ut så snabbt. Ja, den kanske inte vill sticka ut direkt. Ja, nej, jag tog faktiskt med några som hade kläckts precis. Ja. De är så söta de här precis. De är så söta små krokodiler, liksom trubbnosiga. Det är det som attraherar folk med korta trubbiga nosen. Du satt där med dem. De kan förvisso bitas, men det känns ju ingenting. Det är, tänderna är ju så pyttesmå. Kan man hålla, eller? Ja, man håller lite försiktigt. Varsågod. Och lite under magen så här. När kläcktes den här? Den här kläcktes i natt. Ja. Så den skulle ha kläckts här, men nu kom den lite tidigare. Får vi se. Vi har några ägg till här som vi ska titta på. Den är liksom lite sådär skrovlig, lite ljummen. Men mår den bra den här? Eller? Ja, krokodiler kan man väl säga mår bra för det mesta, för de är alltid sura. De mår de bra. Men det här är en väldigt aggressiv art, va? Den är väldigt aggressiv. Jag faktiskt den kubanska krokodilen känns för att vara just aggressiv. Lutt. Men det är roligt att kunna vara med. Det är ju liksom djurparkernas roll idag att kunna vara med och återplantera djur som av olika anledningar har blivit hotade. Det finns många exempel. Så sent som i förrgår så skickade Ölands djurpark bärdjur för utplantering till Sverige. Så det är djurparkernas, en av djurparkernas viktigaste roll idag. Jag är hänförd. Snart så ska den här kompisen få en ny kompis i form av en ny krokodil. Då får du vara med Jonas och guida oss genom det. Ni ska också få besök av andra köttätande varelser. Tänk på Idoljuryn senare i programmet. Inte ordning att reda med. Det är Jonas Wahlström och hans nykläckta krokodiler. Och någon som ännu inte är kläckt, Jonas. De som missade dig tidigare. Vad är det som händer idag? Här händer det saker medan ni är borta. Oh. Den här har jag fått hålla inne. Den är så jättepigg på att komma ut. Den vill verkligen komma ut i stora världen. Och lägga instängd i en liten etta i 3 månader. Det kan inte vara så men kul. Men titta, det här är liksom... Det här är ju, han möter ju livet nu. Ja, eller hon eller henne eller vem det är. Att du är den första den får se. Det är så fantastiskt. Tackars liten krokodil. Kolla, han hamnade i total chock det första han gjorde. Och här var den som vi träffade tidigare. Det är aggressiva rackare. Men hur länge kan man hantera dem på det här viset? När de är för stora för att... Låt säga, den som jag hade här som förra gången som skulle åka till Kuba, då, den var väl så här stor. Den var väl lite svår hantera. På gränsen, va? En meter, ja. Det är, men... och när är de en meter? Ja, det kommer ju att ta åtminstone ett år. Ett år? Ja. Mm. Men de här ska ju iväg till Kuba. Väldigt snart. Ja. För de vill så gärna ha flera till sitt utplanteringsprojekt där. Du har placerat ett ägg i en äggkoppa. Ja, vi kan se. Nu ska vi se. Sakta nu så att vi är med kameran också. Nu låtsas vi att det är påskafton. Påskafton? Ja. Köp! Där ligger en liten krokodil. Som så gärna vill komma ut i stora världen.
Men oj, hjälp, den du är lilla, ja, de piper ur äggen nämligen. Då kommer mamman och gräver upp dem. Hon hör det där. Och det är så de liksom talar om, ja, att nu är jag dags. Jag hjälper den lilla krokodilen lite grann. Hur lång tid tar en sån här kläckning då? Ja, det kan ta flera timmar faktiskt. Men där har vi ett litet huvud som gärna, hemskt gärna vill. Men ska man verkligen, liksom, den ska inte få ta sin lilla tid på sig? Jo, den här ska få komma ut själv. Ja. För att den sitter fortfarande lite fast i hinnorna här. Kolla ögonen, de har liksom inte vant sig riktigt. Ser man. Ja, nej, det är så häftigt. Det händer här i världen. Så den får i lugn och komma fram här nu. Då kommer den kanske att ta en timme eller något sånt där. Hur ska de här ta sig till Kuba då, Jonas? Ja, krokodiler kan ju simma. Ja, men det är tyvärr lite för kallt i vattnet i Atlanten. Nej, vi flyger med dem. Vi var nu i april förra året med 10 stycken sådana här stora krokodiler. Som ett flygbolag generöst bjöd på, det vill säga frakten. För de var ju rätt stora då. Och de är nu förmodligen utsläppta i ett reservat i Kuba. Några skulle de behålla som avelsdjur och några skulle de släppa ut. Jag vet inte riktigt hur många som har kommit ut. Lycka till Jonas och tack för besöket och tack så mycket krokodilerna. Vi får väl döpa dem senare när de blir lite större. Kanske ska de heta Nicky, Fredrik. Ja, de får komma tillbaka när vi ser hur många vi har. Vi fick ju gå tre eller något sånt där och de allra flesta kommer ju kläcka, så det är ju jätteroligt. Du försökte dra en liknelse där till då Idoljuryn som vi gästas av om en liten stund när vi kommer tillbaka.